Då var det dags för oss att bygga ut spelet. Men innan vi gör det så tänkte jag bara att vi skulle spela igenom spelet en sista gång. Bara för att säkerställa att allting är som det ska. Så jag klickar på Maximize on Play här. Och använder 16:9 som min utgångspunkt. Och så klickar vi på Play och ser om allting ser ut som det ska. Klickar på Start Game. Min UI ligger där den ska. Och vi har ljudet. Vi har... Min värld kanske inte är den finaste, men jag har ju också bara byggt upp en värld för att demonstrera hur man bygger ett spel, inte hela processen i sig. Vi kan nu gå in i den här dörren. Boom, och vi är i slutet. Yes, allting funkar. Vi ska bara slänga in musik i första leveln och sen så är vi klara. Och jag för mig att det vi hade var, om vi går in till level 2 här, så var det en music controller. Kan jag kopiera den här? Copy. Och så går vi till level 1. Paste. Och då får vi music controller där uppe. Och då vill vi byta ut den mot den. Har vi en audio source där. Och så testar vi level 1. Så då sparar vi level 1 där. En sista sak bara är hur många... Jag har ingen killzone så långt ut, så jag måste fixa det lite snabbt. Det är under World Sprite Tiles. Var det vårt... Nej, vi hade... Vad gjorde vi av vår killzone? Colliders. Water Collider är våran killzone. Det vi kan göra, gå tillbaka till scene här, är att nu har vi... Här är våran killzone. Jag drar bara ut den här. Så att den är väldigt långt ut. Så att jag inte behöver vara orolig för att jag hoppar över den. Och det funkar. Nu har jag 35 mynt som ni ser att jag samlar på mig. Om jag pausar spelet nu och så går jag ner level 2 här, så kan jag ta min spelare och så kan jag nollställa hans position. Då är han tillbaka här helt plötsligt. Och så jag tror att han hade så hög velocitet att han bara föll igenom. Vi nollställer den igen. Flyttar på honom. Dit istället. Så vi stänger av där. Och jag trycker på play när vi är i main menu och ser om. Där, nu har jag 40 mynt. Okej, då bygger vi ut spelet. File. Build settings. Vi ska ha PC, Mac och Linux standalone. Kolla att de här är ibockade och att de ligger i rätt ordning. Och sen då att det är Windows. Eftersom att jag sitter på Windows x86. Resten behöver vi inte titta på. Och så klickar vi på Build. Och då får vi upp vart någonstans vill vi bygga här. Och då kommer jag i själva projektmappen här. Så kommer jag skapa en ny mapp. Som jag döper till Build. Jag går in i den och så klickar jag på Select Folder. Och nu kommer Unity bygga spelet åt mig. Där. Och då får jag upp då, här har vi byggt spelet. Så här ligger min projektmapp. Går in i Build och så är den där 2Dplattformen.exe. Om ni ska zippa det här så måste allt det här zippas ihop. För att Unity använder alla de här mapparna och filerna. Så när jag dubbelklickar på den nu så får jag upp en fin splash screen. Och här är mitt spel.
Jajamän. Och så kan jag klicka på Quit Game och det funkar det också.